Hej på er! Det var länge sedan det. Jag har varit hemma och varit lite föräldraledig med Junior, lille killen här. Han klarar inte så mycket själv, så att han måste ju som ha någon som tar rätt på han, kan man säga. Vi ska faktiskt åka hem till mig och köra lite jullastare hemma på min gård, tänkte jag säga. Det är ingen gård jag har, men det är min tomt i alla fall, eller våran tomt. Jag har fått låna hem en maskin av min otroligt snälla chef, så att vi ska åka och tanka upp den. Tyvärr bjuder han inte på soppan, så den får jag i alla fall stå för själv. Men vi ska lägga upp lite matjord. Vi flyttar in i ett nytt hus, jag och sambon, här i höstas, och det är dags att fixa en liten gräsmatta, känner vi. Det är lite, börjar ledsna på att se den här jorden bara utanför. Jag har stökat på lite innan också med lite singel och sånt där och fått till lite gårdsplan och grejer. Men nu är det dags för matjord. Jag har fått hem 4 lass matjord. Jag tror och hoppas att det kan räcka. Så att det är det vi ska stöka på med idag med den här L60 då. Det är den här L60H som vi har kört förut. Den här nya med de här elspakarna. Så att jag har inte vant med dem. Jag har inte vant med dem riktigt än. Och jag har ju som sagt, jag har ju varit hemma och varit pappaledig, så jag har ju inte tjuvtränat något sen sist vi sågs heller. Så. Men det ska nog gå bra. Lite soppa i den här först då, och sen hjular vi hem till mig. Får ni se vart jag bor då? Va? Trevligt! Händer med tiden. Jag vet ju att jag hade en lista på grejer jag vill göra som ni skulle få kolla på, alltså till den här kanalen, som var liksom hur lång som helst. Sen det kan jag göra någonting med att vi har en 8 månaders bebis där hemma också. Men den här tiden känner jag, det räcker inte riktigt till för att göra allt det här jag vill göra. Men jag kan bara säga att ni får ge inte upp hoppet. Gör inte det. Hoppet är det sista som lämnar kroppen där. Så är det ju. Nej, men det är klart vi ska hitta på grejer. Men som sagt, jag har ju inte ens jobbat nu på över en månad där väl. Jag har ju varit hemma och tagit hand om lillkillen. Så att vi ska väl hitta på grejer, men det blir väl framöver. Jag tänker att det blir lite lättare när han är lite äldre också. Vi har fått lite mer ordning där hemma. Nej, det kommer. Det kommer roliga grejer framöver. Nu ska jag se till. Hopp. Lite skönare den här maskinen i alla fall än FN som vi brukar köra. Jag kände det sist jag körde den här några dagar att man, även om det är ovant med spakarna i den, så är det en hyfsad skillnad på komforten i stolen alltså. Det här är ju som en dröm i jämförelse. Är det inte den här som har kyla också i stolen? Vad fan med det? Jo. Här är sopagrus, ja. Kolla vad fint det blev. Oh, vad fint. Alldeles grönt också. Skönt, det börjar bli lite grönt istället för brunt allting. Nu är det bara hemma hos mig det fortfarande är brunt, men det är det vi ska ta lösa nu, tänker jag. Ut med lite matjord och sen ska jag se om det är någon affär öppen imorgon, men det tror jag. Så kan man fara och köpa lite gräsfrön och så lite gräs. Sen blir det så här riktig pappaaktivitet. Dra på sig sandaler med strumpor innanför och bara gå ut och vattna gräsmattan. Jag får väl hoppas att det kommer upp lite grönt där om någon vecka i alla fall då. Nej, ja. Aha, du skulle dit. Hade inte du kunnat blinka då? Va? Sådana här gånger blir man ju surgubbe alltså. Nu visst, jag har ingenting i skopan, men det är ändå en stor tung maskin. Samma om ni kommer att köra så kommer någon lastbil. Allt som är stort och ser ut att vara tungt, bara släpp fram dem. Det är så mycket enklare. Det är ett helvete för dem att stanna och sen ska de iväg igen. Gör det bara. Släpp fram dem, var snäll. Vinka, säg hej. Bjud på en glass. Nu har vi uppnått någon slags top speed här.
50 någonting kilometer i timmen. Det är alldeles lagom det. Ja, de går för jäkla fint, de här lite nyare maskinerna alltså. Det här med gräs verkar vara en hyfsad vetenskap i alla fall. Vilket gräsfrö och om man ska toppdressa och vilken toppdress och ja. Jag har inte köpt något gräsfrö än. Jag tänker att jag börjar med att lägga ut jorden i alla fall och sen... Det är inte så mycket affärer öppen idag heller, för det är som sagt, det är någon slags midsommarafton. Hette det tror jag. Det är det idag i alla fall, så det är många som har stängt. Men jag tänker att imorgon är det väl en vanlig lördag i alla fall, även om folk kanske är lite bakis då. Men då får de ju öppna butiken i alla fall, så jag kan handla gräsfrön. Men nu gick det långsamt. Ja, det går 30 alltså. Det kändes som att det var mindre. I Nordeuropas längsta högerkurva här, så jag kan inte köra. Åh, kolla! Perfekt! Tack, tack! Precis så där. Hon fattar ju grejen. Stor, tung grej bakom sig. Åk in till kanten, släpp förbi. Jättebra. Vart jag glad, ja. Precis så där. Det där var snällt det. Ja, just det. Här är någon slags vägbygge. Inte så mjukt gupp här, kände jag när jag kom här med släpvagnen sist. Gjorde typ en kickflip med släpvagnen, tror jag. Det kändes som det i alla fall. Jaha. Du skulle köra du alltså. Jaha. Lär ju få vänta lite du kanske. Ska vi vända? Vad håller han på med? Det där var bara konstigt det. Nej, vi bor en liten bit utanför stan. Det är inte så här svinlångt, men det är inte i stan heller. Det är precis mitt emellan, lagom. Vi bor lagom långt bort från stan vi. Kolla vad fint! Det är som en tavla varje gång man kommer hem alltså. Sjön där, det är Storsjön. Det är en stor sjö. Så är det bron då, Rödebron. Det är en bro till Röden. Ni som är söderifrån, ni vet ju inte vart jag bor. Ni fattar ju ingenting sånt. Men det ni vet, det är vart Åre ligger. Och Åreskutan, det är den ni ser rakt fram. Nu ser ni Åreskutan. Det är där fjället är. Rakt fram. Rätt fram där. Så. Lånar vi grannens tomt lite grann. Kan man köra in här. Han har ju som inte byggt några hus än. Eller dom. Kan man ju som låna den och köra lite på då. Det är perfekt. Nu kickar vi igång spakstyrningen. Så. Skönt. Där sitter de, sambo och bebis. Sitter bara myser i solen tänkte jag säga, men det är skugga på dem. Här har vi matjorden då, den här ska vi lägga ut. Framåt kan vi säga. Från typ det jag skopar nu och framåt huset, våran tomt. Så där ska vi lägga ut jorden. Men först ska vi plana till det lite grann, för jag tycker att kollar man här på... Speciellt på högersidan här så är det ganska gropigt och det är lite sten som sticker upp lite väl högt. Stora stenar var det till och med. Kände jag när jag var där med grävaren förut och pilla lite. Så att jag tänker vi ska preppa underlaget lite grann innan vi börjar dunka ut matjorden. Så slipper det gå åt så mycket matjord för att fylla igen liksom hål och sånt där. Och den här singelkanten här, det här blir ju som våran infart eller uppfart kan man säga. Den här ska vi trycka in lite grann så vi får lite mer gräsmatta på framsidan. Så att det här singlet jag skopar nu, det ska in lite. Det får vi bara fördela ut här inne då. Och sen plana till det lite grann och sen börjar vi dunka ut matjorden. Skönt att det inte är någon regn på tapeten i alla fall. Matjord och regn, det är en dålig kombo det. Men nu fattar ni lite vad det är vi ska pyssla med i alla fall. Här har vi våran lilla linje då, så vi ska försöka... Grejen med det här att jag har lagt det här singlet bara på grusen som var innan. Så att jag vill ju inte blanda ihop för mycket av materialet. Jag vill försöka skala singlet bara utan att få med mig så mycket jord och skita under. Ska gå in lite snett. Så det är lite pill.
Jag vill ju ha singlet lite orört, eller vad man ska säga. Inte blanda i så mycket skit i det. Så att det får bli lite spill. Hellre det än att det blir massa skit. Kolla hur det där blev bara. Åh, det ser ut att vara bara rent. Perfekt. Där ser man det bruna. Det bruna kommer fram och det bruna vill vi inte ha. Det här är tungt. Det här jag gör nu med lastaren. Det här det är typ en timmare för hand. Alltså det är så extremt tröttsamt att skotta singel för hand. Riktigt ledsamt är det. Försöka sprida ut det här lite grann. Jag såg att det varit lite tunt på sina ställen där jag la. Så vi får med lite till här först. Jag har inte paddat det här någonting heller, så att det kommer ju sättas en hel del. Jag tänker att det gör ingenting att stryka på lite mera. Ska vi se, vi behöver inte köra på brunn där. När vi gör så här så ska jag försöka, det här som är så svårt med de här elspakarna, med vara lite finkänslig och sprida det här lite jämnt. Att det är som en liten svacka. Sen kommer väl jag gå med krattan i evigheter och bara kratta till det där det blir. Det kommer bli lite sättningar här och där. Det är det som jag tänker lite bra med singel också. Eftersom det inte hunnit satt så här riktigt marken, då är det inte så noga. Då kan man ha det så. Och så om man vill göra en stenläggning en låt sen, då har det hunnit satt sig riktigt tills dess. Singlet är inte värre än att kratta till där det sätter sig. Ska åka lite på hälarna här, bara trycka till det här lite. Thank you.
med lite bajs där på högersidan som du ser. Vill vi inte ha. Passa på att trycka undan de här lite också. Det vill jag inte få med. Det är så svårt med de här spakarna. Man duttar som man är van med hydraulspakarna, att det ska liksom, den ska dutta lite grann och så händer ingenting och sen händer allting. Dammar inte nu just av singel eller? Sådär, jag vill inte ta något mer för jag kommer bara blanda i massa jox som jag inte vill ha. Vi gör så här, vi försöker dra tillbaka lite istället. Då får man gå för hand sen och stryka till den här kanten precis som man vill ha den. Lite svårt, skopan är lite för bred för att man ska kunna finlira allt för mycket. Men där någonstans tror jag att vi har fått en val typ sådär som vi tänkte den lilla bågen skulle vara. Packat här nu också när man är och kör med 14 tons maskin, det är lite bra det faktiskt. Så det går att ha sönder saker så snabbt med så här stor maskin. Jag bara kollar på. Man brukar inte tänka så, men nu bara för att det är mina grejer så tänker man det plötsligt så. Släpvagn och åka in i huset och nej. Det kan bli dyrt ganska fort. Så, nu har vi nog jobbat runt det här. Det vi behöver med maskin i alla fall. Sen som sagt kommer jag gå med rakan, ja, och snygga till alla de här små kullarna som är. Det är bara onödigt att lägga massa tid på dem med maskinen. Det är så snabbt gjort med rakan och det blir bättre till och med. Jag ska bara snurra runt den här lilla pjäsen lite snabbt. Så, ska vi inte backa in i Teslan. Men då försöker vi få med oss lite av det här då. Det här kan vi använda och planera ut de här små hålen. Sen tänkte jag.
det är så mycket sten som bara dyker upp överallt. Det där stör mig. Alltså. Det är sjukt mycket sten alltså. Jag fattar inte. Det känner jag ju. Jag ser den inte, men jag känner den. Där var han. Så jag kan pilla upp den då. Sån här tar man gärna bort ur gräsmattan innan, om man har möjlighet. Och det är väl just det vi håller på med nu. Äh! Ska jag kasta ur den här skopan. Först bara. Går vi på den där stenen sen. Ska man göra så här. Nu har jag ganska fint material. Blandat med lite stenar och skit som jag fick upp där på slutet. Så vi kan tippa det på toppen här lite högt. För då med lite tur, då kommer stenarna rulla ner och lägga sig på sidan. Så då kan man snå åt sin skopa och få lite fin material ändå. Även fast vi har lite blandat. Ser ni där? Nu laser stenarna där till vänster. Så nu har jag lite fint material här om jag behöver det sen. Lite singel och lite blandat om jag behöver att fylla ut med. Jag tycker att det är lite väl mycket, lite väl stora stenar. För att jag ska börja lägga ut matjorden som det är nu. Fick vi upp den där tror jag. Ja, den är lös, men det är det som är, man är så bred med skopan så att jag gör pillar på alla andra ställen där jag inte vill vara. En grävmaskin är ju att föredra till sånt här. Eller om man har sånt där skevfäste på lastaren också, då kan man ju välja att tilta ner bara ena hörnet. Så, nu kommer man va? Ja, det här är ju lite väl stor sten kan jag tycka. Släpp då. Och som sagt, pillar man bort en sån här liten sten, då blir det ett litet hål efter. Så att det är det jag tänker att vi ska gå och fylla igen lite grann innan vi börjar lägga ut matjorden. Så man får det lite slätt i alla fall. Men kom då. Han är för stor, jag orkar inte lyfta den för hand heller. Han är lite för stor för det ser ut som. Han rullar bara tillbaka. Nu. Mörsa upp den där bara. Vad har vi skopan nu då? Ganska fint material. Vi ser om vi kan fylla igen lite där på en gång. Jag tror jag fortsätter att ta med mig det här nere över. Så får jag det bortåt. Bortåt. Lite små sten kan man leva med, men den här storleken på sten är ju lite väl, kan jag tycka. Pang, pang. Det var ganska bra faktiskt.
här lilla platån har jag fyllt ut lite grann en gång redan. Så att det ska vi inte skala av så mycket av. Det är lyxigt att göra sånt här på att planera ut och grejer man har fint material. Det har jag inte riktigt här. Det är bara en massa rat i högen där framme. Så man får försöka pilla ut det som går att använda. Hur mycket sten var det där då, tror vi? Kanske inte var så farligt. Jag har fått in den här lilla rackaren i skopan också. Skaka in det där lite. Men det var mycket sten. Jag kan inte säga att det var helt förberett för att lägga matjord direkt, eller? Det har ändå tagit ganska mycket sten här, för jag hade hem en minigrävare för några veckor sedan. Då tog jag ganska mycket sten med den också. Sån här man bara såg toppen av liksom stack ut. Då. Vi kör nerifrån och upp, tror jag. Pang, pang. Det här är liksom det tråkiga man får göra innan. Jag ville bara börja lägga matjord, ja. Men jag vet att jag kommer hata mig själv om jag inte gör det här innan. Den här rackaren behöver ju inte vara just där kanske. Planker och skit. Så. Där hade vi en rackare. Tänkte precis säga, jag åker och leta lite. Jag åker och leta lite storsten. Är de små så får de ligga kvar, tänkte jag. Men tar det stopp, då är den lite större. Där hade vi. Han var inte jättebamsing, men... Slipper man ha en i gräsmattan så är man glad för det. Så vi tar med den där också då.